och jag kommer från tidningen Julia. Idag är vi här på Musikhjälpen i Lund och ska intervjua Peg Parnevik som är ambassadör för Årets Musikhjälp. Hej och välkommen. Tack så kul att vara här. Vi tänkte ställa några frågor till dig om Musikhjälpen. Du är på publiken som ambassadör för Årets Musikhjälp. Var du självklart för att ta om dig på rollen? Ja, alltså för det mesta jag skulle inte säga nej till att vara programledare, men jag kände att det är så himla kul att få vara en större del av Musikhjälpen-familjen. Så det, jag var astaggad och kände mig superhelden, så det var självklart för mig. Du har tidigare bidragit till Musikhjälpen genom att bland annat spela i Glasburen. Hur skiljer sig din roll och medverka i år? Det känns som att jag är lite mer involverad. Eller det är ju självklart, men att få vara en del av familjen och verkligen se vad som händer ute i Sverige. När man kommer hit och sjunger så är det ju en sambis och man gör ju sin grej. Men det känns så coolt och jag känner mig väldigt hedrad att jag får se vad alla verkligen gör och liksom snacka om alla engagemang. Och få träffa människor som gör så himla mycket för att se dem. Så att jag känner mig väldigt glad och som att man är en del av familjen, att man gör lite mer än bara sjunger. Men det är också jättebra, alla artister där ute. Årets tema handlar om att leva med funktionsnedsättningar i fattiga länder. Varför är det viktigt tema för dig? Alltså jag känner ju att det påverkar ju inte mig direkt och det är ju nästan ännu viktigare att vi som är så himla privilegierade att vi hjälper till, att vi förstår hur bra vi har det. Och samtidigt så känns det så himla självklart att det här är årets tema. Att det är liksom på tiden, för att det är så konstigt att man inte snackar om det. Man pratar om flyktingar och krig och alla barn runt omkring världen som behöver hjälp. Men det här har vi liksom inte snackat om. Det känns så himla konstigt. Det känns som att det är självklart att vi ska snacka om det här. Och att alla ska få känna sig inkluderade och att alla är speciella och unika på deras sätt. Och det är, visst, vi är olika, men vi är ju alla bara mänskliga. Du har tidigare nämnt att du gärna skulle vilja att Direction återförändrades i Musikhjälpen. Finns det något annat som du hoppas kommer ske under dessa dagar? Alltså jag hoppas att, jag vill se Daniel sjunga, det är redan sagt till honom. Jag tycker det är orättvist att vi alla måste sjunga, och han ska inte sjunga. Jag skulle vilja se William, de ska göra ett spex, men jag skulle vilja se honom göra typ någon sån här teatergrej. Eller att han ska lägga en Whitney Houston falsett, för det är, han kan mima riktigt bra, men jag svär, han är så bra på att sjunga. Vi måste bara få ut det. Så jag hoppas att han sjunger en Whitney-låt. Hur kan man som ungdom bidra till Musikhjälpen och vilka är dina bästa tips? Det är ganska enkelt faktiskt. Man kan ju bara gå in på musikhjälpen.se eller i appen och önska låt eller starta en bussa. Om man känner att man inte har de kronorna just nu så kan man ju alltid göra som alla de här underbara människorna och typ sälja bullar, dansa, ha en modevisning. Alltså man kan göra allt. Så att det drar ihop några vänner. Speciellt om man är ung och kanske inte kan ge flera tusen, det förstår jag, det är ju självklart. Dra ihop massa vänner och hitta på någon idé och sen startar man en bussa. Du har varit väldigt öppen med dina erfarenheter av mobbning och näthat. Kan du berätta lite mer om det och hur har du hanterat det? Alltså jag tror det är svårt. Det är enkelt att säga, eller så här, när man har kommit förbi det, att det är bara att kämpa igenom, det blir bättre. Men jag tror det bästa man kan göra är veta vem man själv är och komma ihåg att oavsett vad någon säger, även nu när man är liksom artist, det är folk som snackar skit alltid, folk kommer alltid tycka någonting om en. Man får bara komma ihåg att du är bäst. Du är verkligen helt fantastisk och att det är ingen som kan säga någonting annat om dig. Om du vet vem du är och vad du står för och att du är fantastisk, då skit i alla. Skit i alla haters. Du vet ju att du är bäst, eller hur? Vi ser fram emot ny musik av dig. Kommer det något nytt inom kort? Ja, det kommer massa låtar. Det kommer faktiskt en hel del låtar. Jag tänker att 2019 ska vara bästa året. Men det är massa hemliga projekt som jag inte får säga vad det är. Det kommer 2019, så att våren 2019, look out. Vi har alla låtar. Och så saknar ni förstås hela familjen på att vi har ni stängt dem för alltid eller finns det någon chans att ni dyker upp igen?
Alltså jag tror kanske någon gång. Vi har sagt kanske någon gång, men man vet aldrig. Men jag tror just nu Phoenix går sista året i skolan. Filippa går i college. Och jag tror alla vill bara ha vanlig lugn. Så här familjetid. När vi bara hänger och det inte är kameror där. Men självklart, alltså jag skulle inte säga nej till typ att det gör någonting med min syster Penny eller mamma. Vi har ju avslutat så alltså, vi är supertajta. Men ingen mer pandemix för just nu. Man vet aldrig. Om 5 år, när vi alla är gamla, kanske vi kommer tillbaka. Tack så mycket för att du ville snacka med oss lite. Tack.